son dracones. Dels så är det en fantastisk gemenskapsdag att öva de här låtarna till en professionell konsert som ändå har som grund att göra någonting för någon annan i världen. I och med att det är en ren välgörenhetskonsert. Så blir det fullt hus i A-hallen, så blir det i storleksordningen 250 000 som går till Star for Life och till sjukvård, utbildning med mera i Sydafrika. Och sen hoppas jag naturligtvis också att många elever som inte vanligtvis sjunger eller kanske är med i sångsammanhang får en kick av att sjunga. Jag tycker det är väldigt kul. Ja, det är sån glädje. Helt enkelt. Vad är det som är kul då? Jag menar att alla är med och sjunger och så alla liksom hörs. Ja, jag tycker det är roligt att sjunga i kör. Sjunga med många folk och så. Det blir en tuff eller en cool upplevelse när man sjunger många. Det blir mäktigt typ. Högljutt.